Hallå, hallå! Vem är du? Jonte heter jag. Det är en snygg bil du har. Vad är det för någon? Ja, den går som fan. Jag körde på ett rådjur så länge sedan, men... Och det var lugnt? Ja, den här lampan tror jag sig. Kaputt. De kommer från Ullared. Någon på taket med. Hur mycket saker av det du har på bilen nu kommer från Ullared? Strålkastarna. Ullared. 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 Ullared, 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 Ullared. Vad är det där för någonting? Poppy. Det är någon som luktar gott när du sätter på en så. När luften kommer. Det luktar ny doft. Jonte, vad ska du shoppa idag? Bilvårdsprodukter. Poppy. Och vad är det för någonting? Det är som alltså, sitter i framrutan på bilen. Åh, den här luktar, den här. Åh, jag har massor hemma. Så man sätter den här framme utan så. Fläktluften från bilen går in här. Så ut här till förarna sitter. Det luktar faktiskt gott. Vi ser vad den här luktar då. Körsbär. Jugup. Hur många kan man ha då? Det räcker bara med tre som jag har. Jag har tre sådana här. Vanilj. Jag vet inte om magen tål det. Men du, hur blir det när man blandar flera olika dofter då? Ja, det vet jag inte. Det luktar gott. Fräscht. Sådär. Men är det viktigt att det luktar gott i bilen? Ja. Sådana här Wunderbaum-backspelen, det ska man inte ha. Nu finns det en sån här dofter. Så du är ingen Wunderbaum-kille? Nej. Förr var det. Man hade epar, hade man ju mycket som helst. Hade man en hel klave fullt i hela backspegeln. Men efter det så har jag fått huvudvärk av... Av Wunderbaum efter det. Jag vet inte varför. Eller allergier kanske. Ja. Är det viktigast att du luktar gott eller att bilen luktar gott? Bägge två. Där är de ju, de små rackarna. Titta, där är de ju. USAs bästa parfym. Är det det? Ja. Jag får testa här. Jag vill inte ha det på huden. Vadå då? Det är inte bra för parfym och det... I huden. Det går in och sen går det till blodet. Ut i blodet? Ja, och då för mycket det. Det var en kille som dog och använde så mycket parfym. Oj. Ja, man lever farligt, det gör man ju. Hela tiden. På vilket sätt lever du mer farligt? När man kör bil. En gång pajade alla mina lampor. Fick jag köra min ficklampa en gång. Så fick jag köra min ficklampa vägen hem.